det lätt, men det är det här det är ja, men så känns det, men jag fattar att det inte är så det. Så viktig är nu när du går på att du inte... Är du med nu? Vänta. Att du inte juckar. För det är inte så mycket juckar. I dessa modetider så är jag här på Solsidan i Lomma. Oj. Juckar. Så har vi valt oss att köra bil känns inte bra för naturen, utan vi ser framåt. Solsidan i Lomma. Där smitt katten in. Gilla. Vi är på väg på ett jätteviktigt möte här på Solsidan i Lomma.